här är sagan om de tre små igelkottarna Ygge, Gotte och Tagge. Ygge, Gotte, Tagge gör sin första utflykt och de är mycket hungriga. Som håller på att mata igelkottarna med nu. Igelkottarna, de äter sniglar, maskar och andra insekter och kräldjur. Gotte och Tagge brukar ofta bråka om maten för att var och en vill ha den bästa biten. När de ätit upp maskarna så är det dags att lägga sig. Thank you.
För att klara vintern i Idö så behöver igelkottarna mycket mat. Igge, Tagge och Kotte tycker mycket om ägggula. Lite vatten i ägggulan är bra, då får de i sig vätska. Våra tre igelkottar har nu fått en ny kompis, Brummelisa. Igelkottarna kommer ut i skymningen för att leta mat. När de gör detta söker de skydd under buskar och i häckar. Det luktar sig till maten. Maten är viktig, men det är vatten också. Vassa tänder och starka käkar. Knäcker lätt skalbaggar och trädgårdssnäckor. Igelkottarna hjälper oss att hålla trädgården fri från skadeinsekter. Rent vatten behöver igelkottarna. Mjölk däremot är inte så bra.
Under en natt kan igelkottarna gå 2-4 kilometer för att leta mat. På morgonen lägger de sig i boet igen. Igelkottarna är fantastiska klättrare. Livet är mest äta och sova. Igelkottarna har taggar på ryggen som skydd för faror. På magen har de päls. När igelkottarna sover rullar de ihop sig. Det gör de också vid faror. I munnen finns det gott om vassa tänder. De har ofta loppor och fästingar som kan spridas till husdjur, men inte till människor. Nu på hösten är igelkottarna välmatade. Då klarar de hela vintern på någon skyddad plats, till exempel en rishög eller lövhög. Tänk på faran för igelkottarna om du tänker elda en rishög. Igelkotten klarar vintern med hjälp av sin fettreserv. Den här tjocka igelkotten är nu redo för övervintring. Nu gäller det bara att hitta ett lämpligt ställe att bygga vinterboet. I detta bo av mossa och löv sover igelkotten hela vintern. Hjärtat slår då långsammare och kroppstemperaturen sjunker.
Här har vi den lille som vi nu ska väga. För att klara vintern måste igelkotten väga minst 750 gram. Vågen som nu ska väga. Väger 720 gram så att han måste äta lite mer. Våra igelkottar övervintrar i detta växthus. Vanligtvis gräver de sig in i en rishög. I denna bolåda sover 3 stycken igelkottar. I den andra bolådan sover Brummelisa ensam. Brummelisa vaknar i april när det börjar bli varmt. Fast det går lite trögt i början. Det luktar vår och fåglarna sjunger. Nätterna är fortfarande kalla och det är skönt att ha boet i närheten. Låt igelkottarna vara i fred. Hjälp till så att ingen skadar dessa trevliga och nyttiga djur. Nu är det dags att släppa ut igelkottarna i naturen. Lite mat för de första dagarna, sen får de klara sig själva. Igelkottarna är fridlysta och får inte flyttas. Skadade eller svaga ungar kan få hjälp genom någon kunnig person inom naturvården. Var rädd om igelkottarna så hjälper de oss att bekämpa skadedjur i trädgården. Elda inte upp rishögen. Lämna gärna lite oklippt gräs i ett hörn av tomten. Igelkottarna spelar en mycket viktig roll i naturen och är omtyckta av såväl stora som små.